3 och en halv timmars rockgala nu i en inspelning från Skandinavium i Göteborg den 29 och 30 november. Det är svenska rockartister som samlat sig till en manifestation mot apartheid och rasism i Sydafrika. Och intäkterna går till den sydafrikanska befrielseorganisationen ANC. Ja, den här galan pågår fram till 2:30 i natt. Från midnatt så samsänder vi med musikradion program 2 som sänder i stereo. Nu ska det bli musik för hela slant. Convinced that sooner than later, we should be meeting on another occasion, which could very well be the celebration gala to be held somewhere in South Africa, where together we will be celebrating victory over the apartheid system. Tack. Vi skulle vilja presentera två vänner på nullspel, Mats Ronander och Pips Persson.
fever and I can't stand your breathing, I'm gone. Child, you're deceiving and I can't stand your breathing, I'm gone. Too late, too late, too late. Child, I'm on the buzzer and I can't stand your person, I'm gone. Child, I'm on the buzzer and I can't stand your person, I'm gone. Yeah, you know I love you, I don't know just why. Try so hard to please you, but today I say bye, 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 bye. Too late, too late, too late. If then you're cooking and you ain't good looking, I'm gone. I can't stand your cooking and you ain't good looking, I'm gone. Yeah, I'm gone. Muchas gracias. Vi kommer tillbaka lite senare. Nu lämnar vi scenen för Pips Persson. Alpeslöv att timglaset har runnit ut. De sjunger sin besvikna sång trist och lång gång på gång. Andra bara ångar på den med blicken högt upp i det blå.
De tycker det är rätt och bra om den starke tar vad han vill ha. En del har gett och bajt sitt hopp. De skiter i både själ och kropp. De ställer sig i gravens kö, sniffar ros och snö för att orka dö. För andra är det bara spel. Förloraren har alltid fel. Och den får inget övertag som är svag. Det är ju en slag. Men när ska vi sluta och se oss som öar i havet? Och börja begripa att alla har del i allt. Människan är människa, bara tillsammans med andra. Hon ger vad hon får. Hon får vad hon ger. En del vill ha ett starkt parti. Ett mäktigt statsmaskineri. Som ordnar kön i rätta spår. Så att mina häl står på dina tår. En andra hyllar friheten i Coca-Cola-himmelen. De snackar om en ärlig chans, fri konkurrens, skäliga dans. Och en del, de har tuggat, tungan väger. Och startat propagandakrig. Sen slåss de för den rätta sak. Med buller och brak och låg till tak. Alla bara fel. Förloraren har alltid fel. Och den får inget övertag som är svag. Det är djungelns lag. Men när ska vi sluta och se oss som öar i havet? Och då jag begriper att alla har del i allt. Att människan är människa, bara tillsammans med andra. Hon ger vad hon får. Hon får vad hon ger. Thank you.
Trötta hjärta och bär jag på hoppets fröld. Fast runt omkring i världen ser jag frihetens kämpare. Ja, frihetens kämpare omfaller och missnöjets röst och kväll. Befrielsen är dyrbar och högt är det pris som Tack ska ni ha. Och nu lämnar jag över till Jerry Williams. Thank you.
tiny body go insane. Trying to get the workers out the way of the train. Engineer daughter is a lot of law. Can't stop the train and gotta let it run. Nästa låt blir en låt innehållande Hasse Olsson på orgel, Erik Häusler saxofon och The Totlets bestående av P. Bäckman, Daniel Ander, Sanne Salmonsen, Tove Ness, Tommy Körberg. Thank you.
in America and get food to eat. Won't have to run to the jungle, scuff up your feet. You just sing about Jesus and drink wine all day. It's great to be in America. Ain't no lion or tiger in the mama's name. Just the sweet watermelon and the buckwheat cake. Everybody is as happy as a man can be. Climb aboard, little one, sail away with me. Sail away, sail away. We will cross the mighty ocean into Charleston Bay. Sail away, sail away. We will cross the mighty ocean into Charleston Bay. Every man is free to take care of his home and his family. He'll be as happy as a monkey in a monkey tree. Climb aboard, little one, sail away with me. Oh, sing it. Sail away, sail away. We will cross the mighty ocean into Charleston Bay. Sail away, sail away. We will cross the mighty ocean into Charleston Bay. Yeah, sing it in the choir. Sail away, sail away. We will cross the mighty ocean to Charleston Bay. Sail away, sail away. We will cross the mighty ocean to Charleston Bay.
I'm going down, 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 down. I'm going down. I'm going down, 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 down. I got my big feet in the window, got my head. Yeah, let me down. I wanna walk out through that door. I'm going back to Chattanooga to see my baby once more. Come on, take it, play it on the guitar.
också Eva Dahlgren. Jag ber att få presentera en god vän, han står här. Han heter Mikael Rickfors. Hej. Thank you.
The amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Keep on keeping on with, just keep on keeping on, oh yeah.
Mår ni bra? Ni kommer att må ännu bättre. Ja, då, då. I vattnaget! Jag ska be att få presentera min bästa vän Anders. Vi ska göra en av våra favoritlåtar.
De som har skrivit den här sången är mina favoritkompositörer, Lennon och McCartney. Så när jag har en överraskning också. Jag ska be att få presentera några vänner. When you're down and confused and you don't remember who you're talking to, a concentration slip away. Your baby so far away, and there's a rose in assisted love, and the eagle flies with a dove.
Fina musikanter med oss, eller hur? Kan vi få en applåd? Manten Persson på keyboard! Pelle Alsing, trummor! Åke Sundqvist, trummor! Rolf Alex, percussion! Peter Jörn, keyboard! Macka Engström, bas! Henrik Jansson, gitarr! Take
magen med luft, lungorna med luft, och så är ni med då. You found somebody new.
cykel som har skrivit en speciell sång för ikväll. Ska vi ta och spela den kanske? Okej. Känner ni tempot bra? Nu är det dags för en liten paus. På återseende. Ja, det är ju alltså Tommy Randers idé det här. Han tyckte att det behövdes någon slags lite coolare avsnitt mellan de musikaliska höjderna. Så därför bara med komma hit. Jag heter alltså Sven Wolter och jag ska be få berätta en historia för er. Det är en historia av den här humoristen i Stockholm som heter Stig Claesson Slas, va? Och handlar om att det kan vara vitsigt att kratta bort skiten framför den egna dörren innan man snackar för högt. Den låter så här, det är fri översättning från stockholmskan till göteborgska. Alltså, den unge poliskonstapeln, bödig från Kottedala här i Göteborg, stod vid statyn på Kornhamns torg i Stockholm. Och ni vet det där inga torget som ligger mellan Slussen och Gamla stan. Han stod där och frös lätt om fötterna. Det blåste och snöa och det var allmänt otrevligt väder. Han stod och tittade på en neger som verkar vilsen. Negen kom emot honom. Vilken dag, tänkte han. Ett självmord och så en neger. Negern stod nu framför honom. Kan du se mig?
var det kommunistiska partiet ligger. Konstapeln tänkte. Sen så sa han: Do you speak English? Nej, jag talar dessvärre i engelsk. Konstapeln tänkte. Sen så sa han: I do not understand. Ja, men jag talar ju dansk, sa Neger. Konstapeln tänkte. Vad fan vill han? Mitt namn är James Hansen från Köpenhamn, Danmark. Konstapeln tänkte. Här står en neger framför mig och påstår att han är från Danmark. Vad gör han nu? Ni är neger, sa han. Ja, jag vill ju ner. En ung man hade ställt sig och lyssnat på samtalet. Han tittade på konstapeln och sa: Du ska vara bossig mot negrar. Vi är bossiga mot negrar i det här landet. Ja, jag skriver fan knuse med om de är vänliga mot negrar. Jag kan väl försäga dem att vänliga mot en dansk. Vad snackar han för jävla lingo? Sa ynglingen till konstapeln. Ja, nu hade två finnar sällat sig till, den, till gruppen. Den ene finnen klappade herr Hansen på axeln och sa: Onkel, du jättetiska sig sille, soli den lilla sumalaisille ja näckarille. Gruppen stod tyst i flera minuter. Konstapeln tänkte: Den där inga finnen är det allt bäst att hålla ögonen på. Vad säger han? Sa Hansen till den andra finnen. Det finns diskjobb på soliden för negrar och finnar. Det behövs det inte något uppvaskerjobb, sa Hansen. Spelar du trumpet? Sa ynglingen. Jag är dansk kommunalarbeter, sa Hansen. Och med vi är lite bossiga mot trumpeter i den här byn. Sa ynglingen. I do not understand, sa konstapeln. Han hade plötsligt fått någonting tröttsamt över sig. Hans barnansikte såg ännu lite tät ut. Han gick in i gamla stan, ställde sig en gränd. Han tänkte på Kortedala. Och borde ha stannat i Kortedala, tänkte han. Man är liten i världsstäderna. Man är liten. Kärlek. Jag har försökt att hitta vägar. Ibland gör det ont att tänka klart. Stoltheten äger mina tankar och kärlek blir ett annat ord för hat. Men du kom in i mitt rum, spred dina dofter, markerade du fan. Det vet jag nu.
Vidare ändå.
håller mitt huvud högt. Längtan är mitt svärd. Jag söker mig en väg i en förlorad värld. Tiden är ingenting. Gud och jord är att du är alltid du med livets ögonsätt. Jag visar mig som jag är, sänder ut ett ord som faller sig till slut. Jag lovar dig evig tro, snudda vid min kyl, sväva som en falk i en befriad. Oberoende var först, sen finns
Tack så mycket. Nu kommer Dan och Ty tillbaka. Tack för det.
Daniel Ander ska sjunga en helt nyskriven låt som heter Concordelia.
Peace.
ska julsång. Avsluta med en julsång. Så vi tänkte att ni kunde få vara med och sjunga på om ni har lust. Från till oss alla. Ja, till er alla från oss alla. Och John Lennon som skrev det. Vi har som hans ödmjuka tjänar bara älskar. Ja, kom igen nu så då. Ingen fara. Jag ska bara andas lite. Thank you.
Vilken kväll! Surprise. Och här är jag. Hej. Jag tänkte bara framför en slags liten skiss. För att jag tror att det är en slags film som jag håller på att göra tillsammans med Håkan Bjerking, regissör som går här nere. Hur tycker du det börjar? Bra? Det känns bra. Det är väldigt kort. Ja, det är en väldigt kort film, men jag tyckte att vi kunde passa bra här. Så att okej? Var var jag någonstans nu? Och då hade jag tänkt att ni skulle säga när jag säger det. Säger ni här? Säger ni. En gång till. Var var jag någonstans nu? Och nu tänkte jag visa min lilla korta skiss här. Okej, ni klarar då? Ja, det blev bara så. Det var ungefär vad jag kommit fram till i livet. Det var först, från början var det 17 resväskor med 5 miljoner idéer. Och jag ska inte hinna, jag menar, de andra banden vill ju också vara med och lira. Så att, ja, men det här blev det som blev kvar. Fast nu har jag börjat jobba på en liten låt också, så att det blir lite väl kort. Och då tänkte jag om ni vill vara med och sjunga så här. Målet är ingenting. Vägen är allt. Men om ni alltså inte sjunger utan ni har snäppet över nynna sådär va. Ska vi pröva? Målet är ingenting. Vägen är allt. Ja men det är bra för en gång till. Vägen. Ooh.
kan man aldrig ta för givet att man kommer ända fram. Häng ni på då? Det som fascinerar mig är att vi hela tiden finner nya motiv att fortsätta, va? Fast en del på det viset att ingenting blir som man tänkt sig. Konstigt att man inte redan länge sedan gått och hängt sig. Eller att man gått och hängt sig. Ja, det är den där feelingen med. Man ska bära upp byrån, va, så ringer man så här. Ja, men okej, vi tar upp det på tredje. Var det tredje månader, så var det andra månader. Ja, om det börjar med en, så är det fel månader. Men det är för långt. Så ring Lasse, så frågar han, är det fel telefonnummer? Ja, men då får vi bära ner. Är det fel byrå? Skulle vi inte, alltså, är det fel? Ja, men då bär vi ner. Så alltså, var det inte byrå? Var det låda? Ja, men då tar vi då. Bär ner. Alltså, var det innehållet? Ja, men då får vi ringa lite Saida och fråga. Vad sa du? Har hon bytt telefon? Ja, men då tar vi. Alltså, var det på tisdag? Ja, men då hörde du. Ingenting blir som man tänkt sig. Ding, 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 ding. Konstigt att man inte redan länge sedan gått och hängt sig. Dum, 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 dum. Eller att man gått och drängt sig. Dum, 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 dum. När ingenting blir som man tänkt sig. Dum, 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 dum. Ja, tack så mycket. Det går riktigt bra det här. Jag är livrädd för det här. Och på den vägen är det. Ja, men det är både gripande och komiskt på något sätt detta att vi liksom hela tiden fixar det här. Vi tror att vi liksom att vi liksom de flesta av oss i alla fall inte ger upp utan finner någon slags. Men sen bara jag kommer dit och får den där pricka lampskärmen sen, som finns så då. Sen ska vi säga wow, då bara imorgon. Hela tiden där. Vänta. Var jag någonstans här? Och nu har jag kommit fram till det i alla fall att jag tror på endoismen. Jag är endoist. Jag fortsätter ändå. Jag har lite endoister här, hör jag. Ni vet, it's not the end då som gäller. Va? Jag ska bara lira en sak till här, va? Jag har en sak till jag måste lira bara. Det är en sak till. Ja, nu har jag kommit fram till att man aldrig kommer fram till någonting. Man blir aldrig färdig. Sådär ja, nu är jag klar. ...1973 skrev Heinrich Böll en artikel som handlar om de nyttiga idioterna.
alla de idioter världen över som vågar hålla sig med en övertygelse och som vågar dö för den. Alla de idioter som fängslas först, syndabockarna. Alla de nyttiga idioter som får tummarna avklippta i Chiles kloaker. Alla de nyttiga idioter som dinglar i de turkiska galgarna. Alla idioterna som medicineras in i glömskan på Moskvas mentalsjukhus. Idioterna som lindas i elektrisk taggtråd i Mr. Botas vitkalkade tomrum. Heinrich Böll påminn oss om alla de nyttiga idioterna världen över. Alla de som tror att det finns ett liv värt att försvara och att det finns en frihet som är värd att utplånas för här och nu. Exakt nu, när en annan ung man någon annanstans svälter sig till döds för vår skull, för vår medfödda frihet. Exakt nu när en annan ung kvinna någon annanstans hissas upp i en kätting och våldtas för vår skull, för vår världsberömda välfärd. Exakt nu när en annan ung idiot någon annanstans gömmer sig i bödens hjärta som en övergiven handgranat för vår skull, för vår självklara frihet. Det är vi som är alla de nyttiga idioternas eko. Det är vi som är reflexerna av deras övertygelse. Det är vi som är deras levande förlängning. Det är ni och vi tillsammans som måste förvalta den enda meningsfulla kampen. Alla de nyttiga idioternas kamp för ett liv värt att försvara. Det är ni och vi tillsammans. Du vill fly. Där du går fram och när fågeln inte längre syns och solen dör, jag tänder
är ljus. Jag tänder himlens ljus. Var trygg och tro på mig som en ro över mörka har deklarerats av vår Herre. Men nog finns det flera som är mycket värre. Likgiltigheten är en form där du lägger din förtvivlan och stilla vaggar vid ditt bröst. Som vaggar du ett barn och inte kan inse att det ska växa, att det ska tala, att det ska lära sig gå och lämna dig. Äger du varken mod eller kraft eller glädje, eller är din förtvivlan allt för liten och grå för att stå för sig själv, om jag säger så. Då brukar du klä dig i likgiltighet. Och som kräver av dig det svar du inte har. Därför likgiltighet som håller frågan borta och som är enkel och användbar. Användbar. Du förrådas av likgiltigheten som den dagen du förrådde dig till den. Du ska stå där modlös och kraftlös och utan glädje och inte äga någon likgiltighet. Den dag du behöver den bäst ska den försvinna. Ty den dag den försvinner behöver du den bäst. Berätta för oss, Stefan.
skal när världen ger sig till känna. Stefan Nilsson, Mats Bergström, Sten Forsman, Vilgot Hansson. Tack för oss. Thank you.
bli. Ni har ikväll samlat ihop gott och väl 1,5 miljon till kampen för demokratiska fri- och rättigheter och ett demokratiskt Sydafrika. Det gjorde ni jävligt bra. Solidariteten lever. Den här sången är till er, kära.
tydligt närmare håll. Ja, nu stiger de gälla skriken från den rika världens folk. Nu står missilerna i Europa och de pekar mot mina barn. Nu ska den gamla kulturen offras tills bara råttorna finns kvar. Så jag vänder mig om i natten och jag knyter min magra hand och jag förbannar att det finns till en president. Men jag ska ropa från extra tornet och jag ska ringa i klockorna, för jag är starkare än jag någonsin förut känt. Källor överallt.
minst raffinerat knyter nät med klippigt gott. Lugnet är dock skenbart mitt i överflödet dansar alla orolet var. Det finns en ström i tidens hav med en märklig smak av salt. Den är outgrundlig, den har källor inte luras. Folkens kamp är folkens hav. Det finns en ström i tidens hav med en häftig smak av sand. Vi har en gemensam vän, Mikael och jag, som är chilenare. Han är flykting och bor i Lund. Han heter Mario Salazar. Han skriver också såna politiska låtar som Mikael och jag. Gamling tar en liten korg.
Tack kära vänner. Det är oss ett stort nöje att få presentera en av landets främsta artister. Välkommen på scen. Vi har stött ANC i många år, i över 20 år. Och vi fortsätter stödet. Men nu så har förhållandena i Sydafrika förvärrats. Och dessutom så känner vi oss inspirerade av er aktion. Så därför beslöt regeringen igår att satsa 5 miljoner extra på stödet direkt till ANC och dess humanitära arbete. Och så får vi jobba var och en på sitt sätt. Och vi har ett gemensamt ansvar och vi kan tillsammans säga: frige Nelson Mandela, upphäv undantagstillståndet, avskaffa apartheid, ge frihet åt Afrika. Tack så mycket. Från Moskva. Och allting här är gratis om du svär.
att skildra ditt gevär och vara en baseballproletär. Vi är fredskorpar, kalasjnikovkamrater, en Coca-Cola kallus och pojksoldater. Vi älskar er med vår mission, vi älskar våra religion, vi älskar er i våra drag. Vi verkar vår paroll, hallå hurray. We are the great, we are the soldiers of the human race. Hallå hurray, we are the great, we are the soldiers of the human race. We know it's best for you. Drömden är global, imperiet ska segra, tra-la-la. Thank you.
varandras, så jag kan älska.
Varje övergrepp som sker blir det svårare
varje fängslad som blir fri blir det lättare att leva. Du har alla, när de frågar dig om vad du ska.
att kunna ge